Plot. Ett. Två. Kör! Starten har gått. Det är lopp 7 till täten. Ett Nordan Åkers Glenn. De andra hästen nummer 2, Prins Pilgrim. Sen har vi nummer 4, Rosmons Solidago. Vi har trean Nordan Åkers Eskil. Det är trean Nordan Åkers Eskil som är trea, 4 Rosmons Solidago. Sen har vi femman Nordan Åkers Fröding, 6 Lindsbergs Trolla. Men där fram i täten nummer 1 Nordan Åkers Glenn med Ebbe Almen, följt av tvåan Prins Pilgrim Kevin Weidegren. Sen har vi trean Nordan Åkers Eskil, Kajsa Åström. 4 Rosmons Solidago, Stella Edin. 5 Nordan Åkers Fröding, Elin Nyblom. Och 6 Lindsbergs Trolla med Moltas Eriksson. Men där fram i täten nummer 1 Nordan Åkers Glenn. Vi har som andra häst nummer 2 Prins Pilgrim. Som trea nummer 3 Nordan Åkers Eskil. Upp nu som fjärde häst nummer 5 Nordan Åkers Fröding, 4 Rosmons Solidago och 6 Lindsbergs Trolla. Men det är ettan Nordan Åkers Glenn med Ebbe Almen som leder, följt av 2 Prins Pilgrim med Kevin Weidegren. Det har vi nummer 3 Nordan Åkers Eskil, Kajsa Åström. Går upp på det sista varvet i 100 kvar. Vi har ett Nordan Åkers Glenn. På andra plats 2 Prins Pilgrim. Sen har vi Nordan Åkers Eskil. Nu har vi Nordan Åkers Fröding. Rosmons Solidago sen och lucka, stor lucka ner till sexan Lindsbergs Trolla. Men det är ettan Nordan Åkers Glenn som leder före nummer 2 Prins Pilgrim. Sen har vi trean Nordan Åkers Eskil. Sen har vi Nordan Åkers Fröding på en fjärde plats. Men vi har dem strax ute på den bortre långsidan i 100 kvar. Vi har ettan Nordan Åkers Glenn. Närmar sig bakifrån gör nummer 2 Prins Pilgrim. Med där även 3 Nordan Åkers Eskil, fort bakifrån 5 Nordan Åkers Fröding. Men vi har nummer 1 Nordan Åkers Glenn. Vi har tvåan Prins Pilgrim. 3 Nordan Åkers Eskil, 5 Nordan Åkers Fröding. Är ettan Nordan Åkers Glenn. Diskvalificerad nummer 2 Prins Pilgrim för galopp. Diskvalificerad nummer 2. Och är det nummer 1, vi upprepar att nummer 2 Prins Pilgrim är diskvalificerad för galopp. Nummer 1 Nordan Åkers Glenn leder, följt av nummer 5 Nordan Åkers Fröding. Sen har vi nummer 3 Nordan Åkers Eskil. Kommer strax in på upploppet i 100 kvar. Vi har 1 Nordan Åkers Glenn, följt av 5:an Nordan Åkers Fröding. 3 Nordan Åkers Eskil. In på upploppet 1 Nordan Åkers Glenn. Då trycker Elin Nyblom på utvändigt med 5 Nordan Åkers Fröding. Smyger med gör Kajsa Åström med 3 Nordan Åkers Eskil. Vilket upplopp. Vi har ett tremannarace. Vi har ett Nordan Åkers Glenn. Nummer 5 Nordan Åkers Fröding. 3 Nordan Åkers Eskil. Är 5:an Nordan Åkers Fröding som har fått litet grepp. Nordan Åkers Glenn. Men vi ser här med Elin Nyblom 5 Nordan Åkers Fröding. Resultatet klart. Lopp 7, 100 kvar. Segare 5, Nordan Åkers Fröding, Elin Nyblom. 2, 1, Nordan Åkers Glenn, Ebbe Almen. 3, nummer 3, Nordan Åkers Eskil, Kajsa Åström.
5, 1, 3. Och vilka kramar hon får, segraren. Nordanåkers Fröding med Elin Nyblom är det som vinner och står redan i vinnarcirkeln för att få alla sina utmärkelser. Först ett täcke och sedan en pokal och sedan blommor och sen segerdefilering. Får man gratulera? Tack. Det är många Nordanåkers hästar du? Ja, det är det. Var kommer de ifrån? Det vet jag inte riktigt. Nej. Vet du vad detta är för en häst och var kommer han ifrån? Malung. Från Malå? Malung. Malung, nere i Dalarna. Ja. Jag har lång resa hit. Ja, fast vi bor här uppe. Ni bor här och tar dit med hästarna, ni är här också. Ja. Ja, det är jättebra. Det kommer han med pokal och blommor också. Men har ni någonting med varandra att göra, de här Nordanåkers hästarna eller? Vad sa du? Har du någonting med de andra Nordanåkers hästarna att göra? Nordanåkers Eskil också min. Ja. Jaha, du äger alla de här? Jag äger 2 stycken. Du äger Nordanåkers Eskil också och Nordanåkers Fröding har du vunnit med nu. Kajsa Åström körde Nordanåkers Eskil. Och Nordanåkers Glenn är med också. Vilka hästar! Ja. Ja, grattis! Tack så mycket. Tack så då. Jag ska ta en här underifrån. Så, grattis. Då ska vi ha segerdefilering. Här har vi segerekipaget som nu ska åka ut på banan för att ta täten utav de här 3 som ska segerdefilera. Segrare i lopp 700 kvar är alltså nummer 5, Nordanåkers Fröding, Elin Nyblom. 2 är nummer 1, Nordanåkers Glenn, Ebbe Almén. Och 3 är Nordanåkers Eskil, Kajsa Åström.